dagar. Döda vinkel mot centrum. Hastigheten 40 är 50 och sen 40 eller 50, ja du sa att du sa att det var 50. Nej, jag tror det är 50. Det är 50 här. Det var inget. Annars var det bättre.
sen hade också trafikljus mest. Och ibland det här trafikljuset brukar funka. Vi ska köra rakt fram.
back me. Det är för tidigt. Här börjar. Mer gas. Mer.
för kärleken. Så att får passera så här. Jakobsberg.